Nej, men jag ser ingenting med det här. Jag har inga glasögon på det. Vad ska jag göra? Du ska ta en bild på henne, tror jag. Jag ska filma. Hur gör jag den här filmen, Olof? Jag gör det, så kan du sjunga och spela och greja. Raj, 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 raj. Telefoner. Det är därför våra spelningar dras framåt 5-6 på morgonen. Jag behöver en ny kamera. Ska jag filma underifrån så du får med andra och tredje hakan också?